Tack, herr talman. I den grekiska tragedin Antigone, som skrevs av Sofokles redan 442 f.Kr, beskrivs hur en flicka gör allt för att begrava sin bror. Temat är evigt, lika gammalt som människans liv på jorden. De vi älskar, de vill göra allt för, inklusive att föra dem till den sista vilan. Dagens tragedi utspelar sig idag på Cypern, där mödrar och fäder, bröder och systrar, precis som Antigone, gör allt för att förgrava sina kära, vars öde är okänt sedan 1974. Det är dags nu att turkiska myndigheter tillåter att massgravar på militärt område öppnas så att de kan undersökas och att identifiering kan ske. Och människor äntligen kan få sörja sina kära, föra dem till den sista vilan och slutligen komma till ro.